السلام عليك يا أبا عبد الله، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليكم مني جميعا سلام الله، أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. السلام عليكم برادر وسيستر. Jag börjar med att kortfatta så gott jag kan gårdagens föreläsning. Jag tog upp att det finns en tagut och vad det betyder. Den vill dra oss mot mörkren, och vi har Allah subhanahu wa ta'ala som vill dra oss mot ljuset. I oss vi har förnuftet, al-aql, som vill leda oss till Gud. Och vi har al-hawa och al-shahawat, alltså våra böjelser som drar oss mot tagut, mot mörkren. Så vi dras både mot det hållet och mot det andra hållet. Jag nämnde också att Imam Husseins primära mål var att stå mot Yazid, göra Amr Ma'ruf och Nahi al-Munkar. Det var hans primära mål, att bevara Islam, att bevara ljuset är hans yttersta mål. Det är det slutliga målet, det djupaste. Och det som framkommer från Ziyarat al-Arba'in, där Imam Sadiq a.s. säger att Imam Hussein a.s. offrade sig för din skull för att rädda mänskligheten från mörkren och förvirringens villfarelsens förvirring. لِيَسْتَنْقِذَ عِبَادَكَ مِنَ الْجَهَالَ وَحِيرَةِ الْضَلَالَ. Det var mest abstrakt igår, och idag vi försöker bli lite mer konkreta, inshallah. Al-Tahut, vi sa Tahut, den största Tahuten är Satan själv. Och varje subjekt eller objekt som inte, som alltså utöver Gud, som allting som styr oss, allting som vi dyrkar som inte är Gud, det är tagut. Det kan vara kungar, det kan vara Satan. Hur arbetar, det är det som är viktigt att känna till, hur arbetar tagut för att leda oss bort från Gud? Allah subhanahu wa ta'ala, han ger oss det bästa i detta liv och i livet här efter. Och tagut och satan, ya'idukum al-faqra wal-bala, den ger oss inte någonting. Vi vet att satan är vår fiende, men varför kan den leda oss då? Vad händer så att han kan leda oss från sanningens väg? Det är genom hawa, vår hawa. Okej. Och den första versen som jag vill ta upp idag är följande. A'udhu billahi min ash-shaytan rajim. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Wallahu yuridu an yatuba alaykum. Wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat an tamilu maylan 'azima. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. Jag översätter fritt. Gud vill att ni ska omvända er. Gud vill ha det bästa för er. Säg det här. Så kunde inte säga det. Bara خذ خيركم بدل. Allah.
Ja, Traumschiffskunde. Ja. Ja, ah, sehr gut. Så Gud vill ha vårt bästa. Och vad yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat, de som följer sina lustar, följer sina böjelser, vad vill de? En tamilu mailan azima, de vill att ni ska luta en stor lutning från sanningens väg. Den raka vägen är rak, men det finns någonting som låter oss avledas. Vad är det? Det är våra böjelser. Vissa människor, har ni sett alltså vampyrfilmer? Dracula biter någon och då blir de blir andra Dracula, så det blir många Dracula. De blir hans tjänare. Satan har medhjälpare från djinn och den har också medhjälpare från ens, alltså från mänskligheten, från människor. Så Gud här avslöjar en sanning. Han säger, de som följer sina lustar, de följer inte bara sina lustar, de vill att ni ska också följa era lustar. Vad händer då? وَيُرِيدُ الَّذِينَ يَتَّبِعُونَ الشَّهَوَاتِ أَن تَمِيلُوا مَيْلًا عَظِيمًا, de vill att ni ska, ni vet mail, male, att den någonting lutar. De vill att vi ska luta från vad? Från sanningens väg. Om du har förstått, från sanningens väg. Det här kommer att resultera att vi får laster. Ni vet, dygd är sifate hamide, al-kamal. Det kallas för dygd. Motsatsen kallas för last. Så du har dygd, du är sanningsenlig, du är dygdig. Du är lögnare, ber om ursäkt, lögnare, då är du, då har du en last som du bär på. Fortsättningen i den här versen förklarar. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Gud vill underlätta för er. De vill att ni ska belastas med laster och Gud vill att ni ska ha det lättare så att ni kan flyga. För målet är att ni ska flyga. Det är målet. Aql är inte ute efter shahawat. Aql vill dra dig mot Gud. Shahawat vill ha shahawat. Och eftersom vi är speciella, det händer något speciellt med oss när vi följer shahawat. Djur följer sina shahawat och det händer inget speciellt med dem. De fortsätter vara djur. Men vi blir monster. Vi blir annorlunda. Människan börjar njuta av. Ni vet, det här al-hawa, alltså våra böjelser. Varför finns de? För att vi vill njuta. Först är du ett litet barn. Redan som ett foster. När fostret är 12 veckor gammal. Om modern äter något sött, den rör sig lite. Den blir glad. Alltså, den får en njutning av det här sötman i moderns blod. Sen föds fostret och när den ammas, den njuter av amningen. Den växer och då är det inte bara sötman som den vill ha. Då är det andra smaker som kommer in. Salt och surt och så vidare. Och sen växer lite till man vill leka. Och så vidare, de här njutningsnivåerna, de växer. När barnet är ett år gammal, den har ingen aql. Men när barnet blir 6-7 år, 8 år, det här aql börjar växa. Är vi med? Vad vill religionen? Religionen vill att, okej, nu börjar aql växa, nu måste du hjälpa aql att växa. Nu, du har en ny kraft i dig. En ny, speciell, helig kraft. Den här kraften som kallas för aql, du måste låta den leda dig. Men tyvärr, det som händer, det är oftast tvärtom. Vi bojar al-aql. Varför heter det al-aql, al-aql? Alltså aql är förnuft. Varför heter den aql? Aql kommer från aql, alltså att binda. Så den ska binda någonting. Den binder fast dina lustar.
Det är dess avsikt. Den ska inte låta dig vara fri. Den ska tygla dina lustar. Är vi med? Så Akas uppgift är att den ska tyglas. Men vad har hänt? Det som har hänt är att Akal har blivit arresterad och är i fångenskap. Därför säger Imam Ali alayhi salam säger: "Kam min aqlin asir taht hawan amir." Hur många aqul, hur många aql finns det som är asir, som är fången av vem? Taht hawan amir, under ledarskapet av en hawa, av böjelser. Det är en stor katastrof att den här heliga utrustningen som du får, den blir arresterad, bojad och styrs av vad? Av våra böjelser. Allah subhanahu wa ta'ala, det är det som hela den här serien för föreläsningar ska handla om. Gud vill att vi ska följa vår aql. Och vem än du vänder dig till och du frågar vad tycker du om aql? De kommer att säga att aql, förnuft, det är bra. Men varför följer vi inte det? För vi följer något annat. Muslimer är de som underkastar sig. Alltså jag tycker inte om islam. Det betyder underkasta. Och vissa muslimer, nej, islam betyder inte underkasta sig. Islam betyder fred. Islam betyder teslim. Islam betyder att du ska underkasta dig. Men frågan, underkasta dig vad? Inte en gud som du inte känner till. För då kan du bli Daeshi. Islam vill att du ska börja det första. Ni vet, islam har inget budskap till djur. Islam har budskap till människor. Och det första som du måste göra för att komma till islam, för att förstå islams budskap, du måste använda aql. Om du inte använder aql, då är det helt stängt. Summon, bokmon, omion, fahum la yafqahun, la yaqilun, de är blinda, de är döda till och med. Enneke la tusmion mauta, du kan inte prata med dem som är döda. Vad är det som är död? Allting är stängt. Man kan inte höra dig, man kan inte se dig. Tarahum yanzuruna ilayk, wahum la yabsurun. Du ser att de tittar på dig, ja, på Rasulullah. Men de ser inte. De lyssnar på dig, men de hör inte. Eller de hör, men de lyssnar inte. Varför? Kalla belrana ala qulubihim. Deras hjärta är täckt med de här syndarna. På grund av vad? På grund av att de följer sina böjelser. Afara'ayta man ittakhada ilahahu hawa. Har du sett? Bröder, om ni kommer närmare så att det blir enklare för folk som kommer att sitta tillbaka. Jag brukar recitera salavat väldigt mycket. Och det påverkar när jag talar. Så en av mina bröder, inte en, flera av mina bröder, bland annat min fru, de säger: "Du ser så många salavat och du förstår hela din föreläsning." Så jag har nu kontrollerat mig och jag har fått support från två bröder i salavatet. Så fortsätt, men det blir tyst med salavat direkt. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Så islam vill befria vår aql. Det är som fyrskap. Islam vill att vi ska underkasta oss förnuftet. Nu kommer någon säga, vänta, förstår förnuftet allt islam säger? Faktiskt inte. Men al-aql säger, när du har kommit fram till Gud, när du har kommit fram till Koranen, och du vet att Koranen är Guds ord, och du vet att den här profeten talar sanning, då måste du lyda. Al-aql säger, du behöver inte längre förstå allt han säger, du måste bara lyda nu. Och sen, eller kanske snart, får du veta varför bör du göra det. Lägg märke, det är när aql inte förstår ashara. Jag sa igår vad Imam Ali sa. Al-aql shar'un min al-dakhil. Aql, alltså förnuftet, är en sharia som drar dig från ditt inre. Wa shar'un aqlun min al-kharij.
Och sharia är förnuftet i det, alltså externa förnuftet som drar dig mot det goda. Salla ala Muhammad wa ala Muhammad. Så du får välja, de som säger, du får välja vem du ska underkasta dig för. Vem du ska följa. Aql eller något annat inom dig. Om det inte är aql, då är det al-hawa. Då är det al-shahawat. Då är det alltså hawa, dina böjelser. Shahawat, det är mer snett. Det är en del av dina böjelser. Al-shahawat. Så vi har böjelser. De som följer islam på riktigt, de låter aql bestämma över våra böjelser. De som inte följer islam, de som inte följer al-aql, vad följer de? Finns det något annat? Jag vill bara bli klar med den här punkten. Antingen aql eller al-hawa, eller dina böjelser. Du har ingen tredje väg. Och vi säger, när shari'a säger någonting som du inte förstår, du ska enligt al-aql acceptera det. Det är vad vi säger. Men ni som inte tror på islam, när ni följer någonting som al-aql inte säger, varför gör ni det? Får ni stöd av Gud? Gud är inte med där. Vad är det som låter er lyda något annat? Så Gud vill inte att vi ska följa våra böjelser. Gud vill att våra böjelser ska tyglas och styras av al-aql. Jag talade om njutningarna. Religiösa människor, de måste vara de som njuter av mer än alla andra. När du går runt och pratar om njutning, då tänker folk bara på fysiska njutningar. Varför, syskon? För vi lever i en värld där folk tänker materiellt, där folk är manipulerade av jahiliya, av ignorans, av at-tagut. Då tänker man på det här sättet. Man är förvirrad. Man följer. Man tänker så här. Njutning, de tänker direkt det här. Glädje, de tänker på disco. Lycka, de tänker på någon piller. Så. För att prata om njutning och glädje. De som الذين يتبعون الشهوات, de vill att ni ska njuta av. Och fysiska, det är det som man njuter av. Njuter av livet, det är så man njuter av. Men när du följer al-aql, då är du ute efter något annat. Snälla, min njutning när jag är tonåring, när jag är 12, 13, 14 och 15, kan inte vara samma nu när jag är 40, 50, 60 eller 20. Det måste komma nya saker som jag bör njuta av. Jag minns inte om jag gett det här exemplet, men jag ger det väldigt praktiskt exempel. Föreställ er att ni är väldigt hungriga. Väldigt, väldigt hungriga. Och vi alla här nu finns i Indien. Och vi alla är hungriga. Vi får mat. Så fort vi får maten, vi ser att det finns hungriga barn som tittar på oss. Varje person som vill äta, han ser den här flickan, den här pojken tittar på mig. Så var och en har ett par ögon på det här smörgåsen som du vill äta. Så du får välja, antingen äta dina riskakor, eller så ska du ge den till det här barnet. Vad säger det här? Al-shahawat.
Ja, njut av. Ett. Men vad säger al-aql? Kommer ni ihåg igår jag nämnde junud al-aql, aql-soldater, bland annat vad? Ar-rahma. Så du säger, jag ger min smörgås till det här barnet. Njuter av fysisk? Nej. Men njuter av andligt? Ja. Förnuftet njuter av. Och den är riktig. Den är riktig. Den är original. Den försvinner inte. Det juriska, det försvinner direkt. Men njutningen som kommer från al-aql, den är riktig. Den är kopplad till Gud. Den är helig. Därför stannar den. Kommer ni ihåg igår jag sa, Nagel kommer fram till att vårt mål är någonting evigt. Och det eviga är egentligen det heliga. Så du njuter av att ge maten till det här barnet. Och det är den här njutningen som islam vill främja. Du måste bli renare och renare. Du måste flyga. Du får inte stanna här. Du är inte dagmask. Du är en fjärilslarv. Du måste flyga. Du måste bli fjäril. Du måste inte stanna där. Du ska bli fjäril. Och för att bli fjäril krävs det en process som du måste följa. Det fortsätter med att du gör goda saker, goda saker, goda saker. Du blir renare och renare och renare och renare. Du har paradis som mål. Men det ska inte stanna där. Det fortsätter, fortsätter till sist. Då vill du inte ha paradis längre. Du vill ha bara Gud. Nagel är en ateist. Och han kommer fram till att målet är inte paradiset. Målet är det eviga. Och paradiset är inte evigt. Det är bara Gud som är evigt. Så den här ateistens aql ledde honom till att förstå att meningen, målet, det yttersta målet som jag måste komma fram till, det är något evigt. Men jag hittar inget evigt. Därför tror jag att livet är meningslöst. Han blev förvirrad där. Så al-aql leder dig. Al-aql stannar inte. Al-aql är den här hästen som ska ta dig till Gud. Till Gud, där stannar den. Även när du söker i orsaker och verkan, alltså ateister tänker, varför det där, varför, hur kom det där, tills man kommer tillbaka 14 miljarder år. Kommer fram till början av vårt universum. Det är al-aql som leder oss dit. Men al-aql stannar inte där. Han säger, bakom det här måste finnas någonting. Och återigen, ateisten säger, nej, här vill jag stanna. Är vi med? Jag talade om rahme. Ett exempel som al-aql älskar. Inte bara vår aql. Icke-muslimens al-aql. Jag sa, vi alla här är i Indien. Men tänk, vi är alla här och era klasskamrater och arbetskamrater. Vi skulle i stort sett tänka samma sak. Vi skulle också, alltså våra kamrater som inte är muslimer, de skulle göra samma sak. De skulle vilja ge sin smörgås eller sin, det här maten till det här barnet, till de här barnen. Varför? För det är mycket stark. Så det finns starka dragningar i aql som vi har enklare att följa. Och det finns andra som är lite svårare. Men det här är en utveckling. Ju mer barmhärtighet du har, desto mer aql får du. Aql, syskon, aql är som en fackla. Världen är mörk. Världen är mörk, väldigt mörk. Men det finns ett ljus och inget annat. Och det är bara Guds ljus. Allah subhanahu wa ta'ala säger, Allahu nur samawati wal ard. Gud är världens ljus. Det finns inget annat ljus. Bara han är världens ljus. Så ju mer rahma du har, desto närmare Gud du kommer. Vem är det som är närmast Gud? Guds högsta skapelse, det är profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Lägg märke, han är det högsta som Gud har skapat, profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Och det, vi har hadith hos både sunni och shia som säger أول ما خلق الله تعالى هو نور نبيكم صلى الله على محمد وعلى محمد. Och vi har en annan hadith som säger det första som Gud skapade är al-aql. Är vi med? Så aql är kamel. Det fullkomliga al-aql, det är profetens nur. Nur och nabiyukum, det är det första. En hadith, den här hadithen. En annan hadith säger det första som Gud skapade är al-aql. Samtidigt ser vi, så vi har al-aql här, vi har nur och nabiy här. Och profetens främsta, absolut största egenskap, vad är det? Vem säger? Ar-Rahma. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Du är barmhärtigheten som vi har sänt till mänskligheten. Det finns ett par hadither om Ar-Rahma. Någon kommer till profeten sallallahu alaihi wa alaihi. Han säger till honom, jag älskar att Gud ska förbarma sig över mig. حُبُّ أَنْ يَرْحَمَنِي اللَّهِ. Vad svarar profeten? Steg 1. Erham nafsik. Förbarma dig över dig själv. Syskon, förbarma er över er själv. Va? Hur gör man det? När någon faller för sina böjelser, då har man inte förbarmat sig över sig själv. Då har man gett piskan till Satan för att piska en. Så profeten säger, erham nafsik. Underlätta för dig själv. Erham nafsik. Wa erham khalq Allah. Yarhamak Allah. Och förbarma dig över Guds skapelse, då kommer han att förbarma sig över dig. Från profeten. Från Imam Ali alayhi salam. Så nu har vi en nyckel som profeten ger. Vad är nyckeln? Att du ska känna barmhärtighet för vem? För muslimer? Icke-muslimer? Djur? Profeten säger خلق الله, Guds skapelse. Allt som du kan visa barmhärtighet för, du visar. Och Gud ger dig mer barmhärtighet. Från Imam Ali alayhi salam. أبلغ. Han riktade till någon. أبلغ ما تستدر به الرحمة أن تضمر لجميع الناس الرحمة. Det klaraste, enklaste sättet att få barmhärtigheten att komma över dig är vad? Att ha barmhärtighet i ditt hjärta för alla människor. En sista från profeten. Han säger Al-khalqu kulluhum, inte en del av khalq. Al-khalqu kulluhum iyalullah azza wa jalla. Fa-ahabbuhum ila Allah anfa'ahum ila iyalih, li-iyalih. Allah hela skapelsen är Guds ayal. Ayal vanligtvis betyder familj, det som man tar hand om. Men ayal betyder också avhängig, alltså man behöver. Alltså hela skapelsen är avhängig Gud, så hela skapelsen behöver Gud. Är du med? Hela skapelsen behöver Gud. Så den som visar barmhärtighet, den som hjälper Guds skapelse, han är den som Gud älskar mest. Syskon, de här orden kan man inte förstå, man kan inte göra det om inte man följer sitt förnuft.
enklare att förstå, svårare att följa. Varför förstår vi saker och ting men vi har svårt att följa? För den här sidan i oss, alltså den här al-hawa i oss, den dominerar. Den dominerar. Och vi lever i en värld som lockar oss väldigt mycket för våra böjelser. Sen man är liten tills man dör. Sallallahu alaihi Muhammad wa Muhammad. Gud prövar oss. Gud skakar oss. För att vad? För att vi ska utvecklas. Det är målet. Det är målet. Man kan på en dag utvecklas väldigt snabbt. Det kan man göra. Men det är mycket svårt. Men man försöker. Har jag förstått verkligen att jag måste följa al-aql? Då får jag besluta. Jag ber Gud om hjälp. Gud hjälp mig från och med den här natten att verkligen följa min al-aql. Och lägg märke, syskon, att gör du det idag så lyckas du. Imorgon du kommer kanske inte att lyckas göra det. Ibland rör Gud ert hjärta, era hjärtan. Och då vill han se vad ni gör. Allahu waliyu alladhina amanu. Han är de troendes wali. Vi sa wali betyder han är närmast ditt hjärta. Han rör ditt hjärta ibland. Han är närmast oss. Imam Zamans hjärta är nära oss. Den rör vårt hjärta. Men vi känner inte. Varför? Rana ala qulubin. För våra hjärtan är täckt med våra synder och bejakandet av våra böjelser. Att vi följer våra böjelser. Det försvårar. Men ibland en liten öppning öppnas i hjärtat så kommer ljuset in. Fånga den innan den går ut. Låt den inte försvinna genom att följa dina böjelser. Jag såg en kristen väldigt troende som blev muslim. Jag vill berätta hur han blev muslim, sen går jag in i Karbala inshallah. Men det handlar om när man tar ett beslut att följa sin al-aql. Han berättade, jag hade muslimsk, jag är från Egypten, kopt. Nu är han runt 60 år. Han var när jag berättade, när jag var 6-7 år gammal, jag hade muslimska kompisar alltså i gränden och så här. Jag såg att de brukade gå till moskén. Jag tyckte om det. Sen växte jag i skolan. Vi ser religionsundervisning. De har sin och vi har våran. Jag var intresserad av att läsa Koranen. Men jag var rädd. Han öppnade Koranen en gång. Som det är för en muslim. Han ser en intressant Koranvers. Som säger, den som Gud vägleder, ingen annan kan missleda. Han blir rätt, han lägger den åt sidan. Hur som helst. Det här fortsätter tills han är ungefär, han jobbar i kyrkan. Kallas för shemmas, alltså de är prästens hjälpare. De hjälper prästen. Och prästen, och han var fientlig mot Koranen. Han sa, min mamma brukade sätta på Koranen. Och jag brukade bråka med henne. Mamma, det här är inte Guds ord. Hon säger, nej mamma, det här är Guds ord. Hans mamma säger, det här är Guds ord. Trots att hon är kristen. Så berättar han att en gång sa prästen till oss, vi var några personer. Han sa, jag vill att ni ska läsa Koranen under 3 månader. För att ni ska hitta brister i Koranen. Subhanallah, det har gått 1400 år. 1400 år och Koranen uppmanar dess förnekare. Om det är inte från Gud, kom med en sådan. Ni kan inte komma till ett kapitel. Ni kan inte komma med ett kapitel. De kan inte. Varje vecka, varje dag, varje år spenderas miljoner
hundratals miljoner dollar och euro säkert för att förvränga, för att svartmåla islam. Men om de spenderar bara typ några miljoner, en bok som Koranen, så att muslimerna håller tyst med sin Koran. Men det går inte. De som kan arabiska och försöker, de ser. För som han säger, jag läste första månaden, så jag läste det tre gånger. Subhanallah. En kristen ska läsa, kan jag tyckte om den väldigt mycket. Subhanallah, den lät så fint. Alltså när jag läser. Han sa, jag hittade inget fel. Inga märkvärdigheter, bara fint. Särskilt när man jämförde med Bibeln. Han säger, nästa månad jag fortsätter, jag läser. Jag blev beroende av Koranen. Efter den tredje månaden, vi sitter med prästen. Prästen säger, dina kommentarer om Koranen. Han sa, jag skrev fem ord på lappen som jag lämnade. Jag hittade inga konstigheter i Koranen. Så jag gav den till prästen. Han sa, han kollade mig så här med sina glasögon. Han sa, du behöver inte läsa mer. Och nu, de är rädda om honom. Och snart för honom. Så de har ett stort möte. De säger, han tror han heter Zakaria. Någonting Zakaria. Och Zakaria får väljer mellan två uppdrag. Antingen blir präst i den här orten. Eller något annat som jag inte minns han sa. Han sa, om de hade sagt det här för 4 månader sedan, det var det bästa jag hoppades på. Men nu, jag ville inte. Och nu visste jag inte vad jag skulle säga. Så jag stod där och sa, jag tackar så mycket för det här förtroendet, men jag förtjänar inte det. Tack. Han sa, många blev förvirrade. Du har alltid velat det här. Och nu har du chansen. Från kyrkan. Han sa, nej, jag kan inte. Han sa, det här fortsatte. Jag blev mer och mer intresserad. Jag började läsa mer om islam. Tills jag blev övertygad. Islam är Guds religion. Men jag vågade inte bli muslim. Glöm inte, jag berättade det här för att säga, när Gud rör ditt hjärta så måste du bejaka det. Bejaka vad ditt hjärta drar dig emot. Gå efter, stanna inte där. Jag blev övertygad att islam är den korrekta religionen. Men jag hade fru och barn. Vad skulle hända med dem? Jag har en bil. Jag har ett arbete. Och allt det här kommer att förstöras. Så jag var väldigt tveksam på att konvertera till islam. Det skulle kosta mig väldigt mycket. Ni vet, ibland kostnaden låter en att trampa på al-aql. Man följer al-hawa, sina böjelser. Alltså, en gång satt jag han jobbar som journalist. De har någon uppdelning tydligen att några kristna ska jobba i tv och några muslimer, så här i Egypten tydligen. Han sa, vi var några kristna och några muslimer som arbetade med varandra. Vi gjorde ett reportage någonstans, så jag satte mig i bilen och då hade jag, han sa, jag brukade alltid läsa Koran, surat Maryam och andra korankapitel, så jag hade surat Maryam på. Jag satt och lyssnade. Så kom en kvinna och sa, ursäkta, är du journalist med de här? Han sa, ja, jag är journalist. Hon sa, jag har någonting att berätta. Han sa, du kan gå till dem. Jag har inte tid. Hon kom tillbaka och sa, men jag har kanske någonting intressant som du kanske kan få nytta av. Alltså så här, jag är från en rik kristen familj i samma ort som han kommer ifrån. Och jag konverterade till islam. Och är gift med någon som lagar skor. Alltså inget illa mot dem som lagar skor. Men det är ett arbete som man får knappt något mat på dagen med det här arbetet. Han sa, när jag satt bakom ratten. Han sa, jag tänkte inte mer på det hon fortsatte. Han blev i sin värld nu. Han tänkte, hon har lämnat sin familj. Rikedomen. Och allt. Och blivit muslim. Och gift sig med någon fattig för islams skull. Och jag är rädd om min bil. Och mitt arbete.
Han som i den jag sa att jag sa ashhadu an la ilaha illa Allah och ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad. Han sa gick in till moskén. De som var med mig, de sa att jag gjorde wudu. De sa, what's up man? Vad gör du? Han sa, jag är muslim men säg inte till någon. De sa, alltså journalisterna som är med honom. Så han går in och ber och blir kramad av muslimerna där. Sen går han till sin mor. Han sa, jag älskade min mamma väldigt mycket. Han sa, jag sa till henne, mor jag har någonting viktigt att berätta men får lova att inte bli ledsen. Hon sa, har det hänt någonting med din fru? Har ni problem? Han sa, nej, inte det. Det är någonting större. Hon sa, jag blir orolig, berätta vad är det? Han sa, mamma, jag har blivit muslim. Hon säger, åh, Zakaria, det tog så lång tid för dig. Du borde ha gjort det här tidigare. Han sa, då började min mamma påminna mig. Kommer du ihåg när du var liten? Jag brukade lyssna Koran. Han sa, min mamma blev muslim. Och sen gick jag till någon som var lite äldre än honom. Pratade med honom. Han var gammal, han blev också muslim. Och flera personer blev muslim. Familjen, hans familj blev muslim, hans fru och barn. Eftersom jag berättar sen fortsätter med den här, men jag vill, det här jag vill säga att ibland Gud låter ljuset komma in i våra mörka hjärtan för att se vad vi gör vi. Om inte vi gör någonting av det här, då har vi svårare att nästa gång få ljuset. Ni vet Al-Har som jag nämnde igår, när han såg Imam Hussein, men han stoppade Imam Hussein. Till sist, Imam Husseins ord och utsatthet lät Hur beröras. Nu när han berördes, vad hände med Hur? Hur tog steget direkt och anslöt sig till andra sidan. Vi har en annan person som heter Zubair, som är kusin. Hur var Umayyad, alltså inte en vanlig sunni. Han var Umayyad, ungefär som wahhabiterna idag. Fast jag sa, vi vet inte ideologiskt, alltså, vi vet, men vet, alltså militärmässigt, han är med Umayyaderna. Han tog det här steget, men den annan är Zubair. Han är från Imam Alis närmaste anhängare. Från profetens närmaste anhängare. Profeten och Imam Alis kusin. Och så kommer han och står i krig mot Imam Ali a.s. Vad gör Imam Ali med honom? Han säger till honom, Hur kan du komma? Hur kommer och Imam Ali pratar med honom. Hur kommer du ihåg när vi var i Medina? Jag och profeten gick och du träffade oss. Vi kramades. Profeten sa, tycker om honom? Du sa, jag förstås, jag älskar honom. Då sa profeten, du kommer kriga mot honom? Då sa du, ska jag kriga mot det, Ali? Aldrig. Då sa profeten, du kommer att göra det. Och inte lahu zalim. Och du är en förtryckare mot honom. Du är orättfärdig mot honom. Vad hände med Zubair? Hans hjärta berördes, han började gråta. Ljuset kom in i hans hjärta. Men det fanns så många ormar i hans hjärta så de stängde den direkt. Det gick ut. Han kom inte med Imam Ali, stanna med din kusin. Men det var för svårt för honom. Al-Hawa, de här böjelserna. Han tänkte så här, vad hände med mig? Vad kommer de säga om mig? Men jag går åt sidan. Jag står inte med min son och med de andra som ska kriga mot Imam Ali. Han gick åt sidan och de lurade honom. Blev du rädd? Han sa, jag? Ska jag bli rädd? Han var verkligen modig. Men nu är han dum. Al-Hawa har tagit över. Han tar sitt svärd och går till attack. Ser ni hur Tahut hjälper? Alltså det här satanisten. Det är hans son som lurade honom. Så alltid syskon, alltid när vårt hjärta berörs, särskilt under de här majalis, de här träffarna, de här samlingarna, det är de finaste samlingarna under året. Det är de största chanserna som kan låta folk att omvända helt. Jag träffade någon för några dagar sedan. Han såg lite bekant ut. Jag tänkte, han har jag kanske sett, inte sett på 10-15 år. Alltså jag har bra ansiktsminne. Ser jag någon så är det enkelt att komma ihåg. Jag sa till honom, du ser bekant ut. Han sa, jag vet inte, jag har inte sett dig.
Han sa, jag brukar inte komma till moskén bara under Muharram. Jag sa, aha, det är Muharram people. Bara kommer en gång om året. Han, alltså när det är Imam Hussein man kommer. Men nu har du chansen. Du sitter och gråter. Alltså de här tårarna på Imam Hussein, de har chansen att ta dig helt. De rena ditt hjärta helt. Så ta vara på de här tillfällen. Kommer, känner du någonting nu senare? Låt inte den här tjänsten försvinna. För det är en räddningslina som Gud har kastat till dig. Den här som koranversen som vi sa, som jag nämnde igår. Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumat. Gud är er wali. Han vill ta er från mörkret till ljuset. Idag tänkte jag prata om två sahaba. Vi shia anklagas att vi inte älskar sahaba. Och vi älskar faktiskt sahaba. Men inte vilka sahaba som helst. Det är vårt problem. Det är shia muslimernas problem. Vi säger sahaba som har följt profetens sunna. De älskar vi. Men sahaba som vi ser, de har inte följt profetens sunna. Och gått mot profetens sunna. De kan vi inte älska. Vi har inget val, syskon. Det var profeten har lärt oss. Det var Koranen har lärt oss. إِنَّ الَّذِينَ يُؤْذُونَ اللَّهَ وَيُؤْذُونَ الرَّسُولَ أُولَٰئِكَ يَلْعَنْهُمُ اللَّهَ وَيَلْعَنْهُمُ اللَّاعِنُونَ. Ungefär så här versen. Flera koranverser säger de som gör profeten illa. Och de här gjorde profeten illa. Så vi älskar inte alla sahaba, men vi älskar de flesta sahaba. De kämpade verkligen. Om de inte hade kämpat, då skulle profeten varit ensam. Två av dessa sahaba var Muslim ibn Awsaja och Habib ibn Madahir. Båda två är från Al-Asadi-stammen. Vissa säger att Habib var inte sahabi. Men vissa säger att han var sahabi. Muslim ibn Awsaja och Han ibn Urwa, sahaba. Båda två är från Kufa. När de ser att Muslim ibn Aqil inte lyckas göra någonting mot Ubaydillah ibn Ziyad, de lämnar Kufa. Och drar mot Imam Husseins karavan. De hittar karavanen och ansluter sig till Imam Hussein. Natten mot Ashura, Imam Hussein säger att ni kan gå. Flera av hans ashab, bland annat Muslim al-Awsaja. Ni kan tänka Muslim al-Awsaja. Profetens sahabi, han var väldigt ung när han såg profeten. Imam Ali sahabi, Imam Hassan och nu Imam Hussein. Så en ära att vara med dem här. Han reser sig och säger Ibn Rasulullah, ska vi lämna dig ensam med dem här? Det kommer vi aldrig att göra. Det kommer aldrig att göra det. Jag fortsätter kämpa mot dem tills jag låter min spjut gå sönder i deras bröst. Och jag slår med det här svärdet så länge jag kan hålla i den. Vid Gud, om jag dödas och bränns och återupplivs, där säger Muslim al-Awsaja, och återupplivs 70 gånger. Alltså 70 gånger jag dör för dig och jag bränns. 70 gånger skulle jag inte ha lämnat dig. Och hur är då fallet när det är bara en gång man får chansen att dö för dig? Imam Hussein säger rahmatullah, må Gud förbarma sig över dig. Ni vet, jag läser hadith som säger den som visar barmhärtighet för skapelsen, Gud låter hans barmhärtighet komma över den här personen. Och den här personen visar sin barmhärtighet, den maximala för vem? För profetens familj. Det här är Muslim al-Awsaja natten mot Ashura. Habib ibn Madahir, hans vän, också i Kufa. Han sitter med sin ashab. Habib ibn Madahir är gammal och båda två är stora lärda. Han sitter med sin ashab. De ska dö imorgon.
Så kommer Nafi ibn Hilal som var med Imam Hussein. Han säger till Habib, kom. Jag vill säga någonting. Jag säger, vad hände? Han sa, Imam Hussein pratade med Zainab. För jag var med Imam Hussein. Han gick i tältet med Zainab. Jag hörde henne säga, bror, har du testat de här? Dina följeslagare. Imam Hussein sa, ja, jag har gjort det. Hon sa, jag är rädd att de lämnar dig imorgon. För att när det blir allvarligt, det blir svårt. Imorgon, de är 70-75. Och de här fienden, de är 10 000-tals. Jag är rädd att de lämnar dig till armén. Deras alltså fiendens armé. Och Nafi gråter och kommer till Habib. Habib går till tältet med sina anhängare. Han säger, åh, ni profetens familj. Alltså ni kvinnor från profetens familj. Vi lovar vid Gud att vi ska försvara er till vårt sista andetag. De här svärden ska slås mot deras huvuden, alltså mot de här tyrannerna. Vi kommer inte låta någonting skada er så länge vi är vid liv. Det är Habib. När det är Ashura-dagen, dagen därpå, den första som mördas för Imam Hussein, det är Muslim al-Awsajah. Muslim krigar väldigt tappert. Till sist faller han. När han faller har fått så många hugg så han kan inte längre stå. Så de lämnar honom. Imam Hussein kommer till honom. Men vem han har med sig? Muslim al-Awsajahs kompis. Ni kan föreställa er två sahaba sedan profetens tid de är tillsammans. Habib ser på Muslim. Han gråter. Han säger, Muslim, det känns tungt i hjärtat att se att du håller på att lämna mig. Muslim, om jag inte visste att jag snart ska dö efter dig, då skulle jag ha önskat att berätta för mig om du har något testamente. Muslim med sin svaga röst som snart, han ska snart dö. Han säger, osika bihada. Jag ber dig, mitt testamente är att ta hand om honom. Och han pekar på Imam Hussein. Ta hand om honom. Jag ber dig dö innan honom. Då säger Habib, jag lovar, jag kommer att göra det. Jag kommer att dö innan honom. När det är salat och fuhr, de vill be. Någon som heter Hussein ibn Umair, säger till Imam Hussein, åh Hussein, du vill be, Gud accepterar inte din bön. Habib, han kan inte hålla sig. Han säger, åsna, tror du att Gud accepterar bön från dig och inte från Hussein? Och han attackerar Habib. Och Habib skadar honom, den här Hussein. Men hans anhängare räddar honom. Efter bönen, Habib går till attack. De omringar honom. Han dödar flera. Till sist blir han huggen. Han ramlar på sin knä. När han ramlar på sin knä kommer samma Hussein som han skadades och slår på hans huvud. Så Habib ramlar på sitt ansikte. De halshugger honom. Och för att visa Imam Hussein det här, de hänger hans huvud på hästen och låter den rida på Imam Husseins, mot Imam Husseins fält. När Imam Hussein ser det här, var det väldigt tungt för honom. ألا لعنة الله على الظالمين ألا لعنة الله على الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار سلام